Ja, det här läget var Marcus Nilsson som är först ner i första sväng där. Ja, den är mot vänstängen. Start nummer 1, Marcus Nilsson, ja. Sen har vi Jan Berglund på den andra plats. Mikael Johansson på en tredje. Vi har Marcus Gustafsson på en fjärde och Björn Girenborg på den femte plats. Marcus Gustafsson och Björn Virenborg går inte bra för idag. Nej. Han väljer att svänga av. Han kommer att göra Johan Berglund in på en attack här på Marcus Gustafsson och går upp till tätan. Jaha, ja. Marcus Gustafsson, det är de fyra som är kvar. Då ska vi se om Marcus Gustafsson kan få oss att ha något för Johan Berglund. Marcus börjar få lita väl för liga. Men Johan Berglund kommer först att vara först och förbordningen till Johan Berglund. Marcus Gustafsson på tredje.